Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Om ni inte vet vem jag är, jag heter Margareta och jag öppnar så här års över 100 adventskalendrar för att hjälpa er att bestämma vilka ni ska köpa. Och för 2 minuter sedan så la jag upp Nyx den stora, det här är Nyx lilla adventskalender för 2023 och den ska vi tillsammans öppna idag. Och jag har köpt min sån här på Zalando. Den kommer med stor sannolikhet komma över de svenska webbshopparna väldigt, väldigt snart. Oroa er inte, jag lämnar givetvis reklamlänkar här nedanför om ni är sugna på någonting. Men idag ska vi alltså öppna den här. Det här är bara en 14 eller 12 luckors adventskalender, beroende lite på hur man ser den. Och det här är alltså deras minivariant. Och de har gjort något speciellt i år. Förra var som i en liten låda, allting var inslaget. Men, oj oj, här ramlar ut lite pappersgrejer. Förra var liksom, här är då själva liksom bara kartongen. Förra var liksom som en liten låda man öppnade, men den här, jag är ganska säker på att man ska dra här. Jag vet inte om man ska, vi ska göra det alldeles strax tillsammans. Och det här ser lite ut som en typ en piñata typ, eller ska man, nej den är nog bara tejpad där. Okej, ja det är i alla fall ett litet hjul då med massa produkter och jag kommer visa er innehållet i den. Och det här tycker jag är lite roligt, här har man testat att göra någonting annorlunda. Men fortfarande göra någonting roligt för adventskalendersäsong. Ska jag bara dra här? Om jag förstör något nu. Ska jag inte dra här? Ska jag ta upp kartongen igen? Nej. Jag gjorde rätt, kolla. Ja, ah, några sådana här. Där kom första! Jag kissar ner mig. Okej, förlåt. Så exalterad. Jag är lite för, jag vet inte om man skulle göra sådär. Ni får läsa på instruktionen om ni hör dem själv. Men kolla. Man ser massa produkter på insidan. Okej, så man kan alltså dra en då varje dag fram till jul eller varannan dag eller vad man vill. Eller så har man den bara som en rolig liten grej. Oavsett så älskar jag Nyx och 24 luckor var, eller med 24 produkter var jättetrevlig. Så då är det dags att prata om 14 luckor. Och den första produkten är Fat Oil och det här är min favorit färg i Fat Oil. Nej, det finns en rosa skimrig också som är min absoluta favorit, men jag har använt den här så mycket. Det här är Follow Back som är guldig, bronsig, helt fenomenalt ljuvlig på alla sätt och vis. Jag älskar denna. Den är verkligen... It's very good, måste jag säga. Den är verkligen, verkligen, verkligen jättebra. Och läppoljan, i den här prisklassen så finns det ingenting bättre än nyxläppolja tycker jag. Och det är kul att vi får en sån full storlek. Jag tror att vi gör så här. Vi ser, jag bara vänder på den och låter den ramla ut i min hand. Nästa produkt som vi får i den här då är ifrån Nyx såklart och det är deras Candy Swirl Butterglass. Och det här är alltså ett butterglass som är... Den är tvåfärgad, alltså blandar man det här så blir det en färg. Det är liksom ipumpat i det här swirl-mönstret. Och jag tycker det är så himla coolt verkligen. Färgen heter Candy Apple. Och jag vet att den luktar så gott, precis som butterglossen alltid gör. Älskar butterglossen ifrån Nyx. Det är fortfarande efter alla dessa år en av de bästa läppglansen på marknaden. Vill jag ha lite mer matmättat om saker, titta på den stora adventskalendern från Nyx först. För att jag har ju redan pratat om många av de här produkterna. Det har ramlat ut någonting mer här i min hand och det är Sweet Cheeks Soft Cheek Tint ifrån Nyx. Och det är för en Coralicious. Det är en flytande blushmousse. Med andra ord, det är en kräm, man applicerar precis som en kräm. Men wow, den har en lite mattare finish. Så den känns inte så glansig på huden. Det är verkligen ett mousse liksom. Och den är supertrevlig. Det finns en massa fina färger. Och förtjänar definitivt lite mer hype. Älskar färgen också. Super charmigt. Nästa produkt är en Smooth Whip Matte Lip Cream. Och det här är färgen Birthday Frosting. Och jag vet inte om ni såg den på YouTube. Men i somras så testade jag hela Barbie-kollektionen tillsammans med Nyx. Så trevlig kollektion för övrigt. Och där fanns det 2 stycken såna här Smooth Whip med. Och de rosa färgerna som är i den. Alltså jävlar alltså. Jag har använt skit under dem i sommar. De är så fina och så himla bekväma. Så ja, jag gillar Smooth Whippen. Jag tror jag ska ta den här stora nu som inte kommer att ramla ut. Jag gissar vad det här är. För att Nyx, det är inte så stor variation. Ni behöver absolut inte både 12an och 24an om ni förstår. Utan välj en. Och jag antar att det här kanske är samma. Det är det.
Ultimate Edit, som är då en ögonskuggspalett. Jag älskar Ultimate Edit-varianterna. Jag har en regnbåge med matt som jag använt skiten ur. De andra är också jättefina, men jävlar vad jag använt den regnbågspaletten. Det är en sån där palett som jag alltid har med mig, för det är så smidigt. Och man bara, oh, jag vet inte om jag kommer behöva. Jag brukar inte sminka mig så mycket när jag är iväg. Jag är inte sån. Men jag kanske bara vill ha en pop-up color ifall att jag känner mig sugen. Och då är den jättebra. Men den här ser verkligen jättefin ut. Warm Neutrals. Zing, bara bing, bara bong. Okej. Sen har vi då den här lilla svampen. Och på baksidan av svampen så står det Scan for more flamingo fun in Falalala land. Och det är helt enkelt en svamp som jag gissar att du blöter under vatten, och så finns det en QR-kod där då. Om du vill läsa mer, zing. Det är en väldigt kaotisk kalender. Jag blir lite stressad av den. Men nästa produkt är Buttergloss i färgen Apple Crisp. Och jag älskar som sagt Buttergloss från NYX. De är fenomenalt bra, och det är en väldigt, väldigt fin färg. Man behöver inte vara rädd över att de är så himla pigmenterade. Man kan bara... Och det blir en superfin pop-up color. Sen har jag också ett sugarglass, ett buttergloss, alltså ett helt genomskinligt läppglans ifrån NYX. Och som sagt, de här buttergloss, alltså jag vet inte hur länge de har funnits, alltså 10 år, kanske längre, kanske jättemycket längre, jag vet inte. Det känns som att buttergloss ifrån NYX har alltid funnits och kommer typ alltid att finnas. Det är så här staple bra gloss, skön konsistens, jätte enormt många fina färger, bra pris, lätt att få tag i. Jag älskar allting som har med buttergloss att göra. Vi har alltså fått nu då svamp, ögonskugga, lip oil, smooth whip, sweet cheeks, 3 buttergrosses. Och hur många produkter är det då? 3, 6, 7, 8. Det är några stycken kvar då. Sen har vi fått en smooth whip i färgen Teddy Fluff, som är en, ska man säga, en väldigt klassisk brun. Gud vad den här luktar kaffe typ. Det är en riktigt krämig mattformula i en brun färg. Har någonting att höra, ah. Det är skönt att vi fick den i papper då. Vi har fått en liten nagelfil. Jag orkar inte ens diskutera vad jag tycker om nagelfilar. Det är den tråkigaste utfyllnaden i alla adventskalendrar i alla år. Fuck vad det är tråkigt alltså. Om det inte är naglax adventskalender så vill jag inte se några fler sådana där. Vi har också fått ytterligare ett buttergloss, och det är i färgen meringue. Och som sagt, formulan på... Men gud, buttergloss är super, super fina. Så, you will like it. Oj, nu fick jag ut de 2 sista. Sedan har vi ett This is Milky Gloss Cherry Milkshake i färgen Cherry Milkshake. Och den doftar precis det också. Cherry Milkshake luktar divine. Luktar så himla gott. Milky Glossen är... som buttergloss med lite, lite tjockare konsistens, och de har som en lite, som sagt, mjölkig hinna. De är inte lika klara i glosset, förstår ni? Det känns som att man har sprinkat lite puder liksom i dem så att de blir lite grumliga. Det är jätte, jättefint. Och sist ut, nej det är inte sist ut, jag har 2 stycken saker kvar. Näst sist ut så är det Smooth Whip Lip Cream i Kitty Belly. Som är en väldigt, väldigt, alltså det är typ en varm nude skulle jag kalla det på min hudton. Superfint. Och sen då, det sista är en flytande highlighter i Born to Glow. Det är en klassiker, det här är en liten 6 ml liquid illuminator. Som absolut är supertrevlig och härlig. Går att använda under makeup, i foundation, över makeup. Ja, så fint. Och där är adventskalendern slut för den här gången. Och alltså den här var jättegullig. Lite kaotisk, men ändå söt. Jag gillar också att man har vågat testa någonting nytt liksom, den kan ju hänga så här obviously, att man har vågat testa någonting nytt och liksom så. Den här kalendern är inte jättemycket billigare än 24 luckors kalender, så om jag ska vara helt ärlig så tycker jag att ni ska köpa 24 luckors, då får ni lite mer saker. Men det innehållet är väldigt likt, men det är lite mer i 24 luckors givetvis, eftersom det är 10 luckor till, eller lite drygt. Så kika på den här videon om ni inte redan har gjort det. Tack för att ni kikade idag. Jag lämnar givetvis reklamlänk och allt sånt där nere i min beskrivning om ni är sugna på att köpa den. Och finns den inte på de svenska webbshoppen än, så köpte jag som sagt min på Zalando. Då är det bara pipa in där och titta. Tack för att ni kikade idag, så syns vi igen i min nästa video.